för en orutinerad domartrio att döma. Och här har vi en ny utvisning. Sergej Pushkunov, Ortman förbannad på kasaken. Vi tar en titt på den där situationen igen. Osäkert om vi fick den i bild. Ja, det ska diskuteras. Om han får rött här, då borde nog Kumpe kunna ha haft ett inledning också. Och han plockar fram det röda kortet. Sergej Pushkunov är utvisad. Sergej Pushkunov är utvisad.